som var De La Cour var ju domare en gång i tiden. Där har vi nacken tror jag på Elofsson. Ja. Vi får inte se honom. Namn upp. Och medaljutdelare är Henrik La Cour som är vice skattmästare i Europeiska förbundet. Där är Bosidar Djokovic som är styrelserepresentant och där ska också Arne Elof medaljer. Och en hel del norska fans har stannat kvar för att ja, det är lite fyrverkerier och lite grejer på gång nere på golvet. Jag gissar att de släpper det där med guldpaljetterna till imorgon när finalisterna gör upp om guldmedaljerna. Men jag är inte nöjd med att vinna, men de kommer vara nöjda. Sitt följe norska laget och det är väldigt alla ledarna. Ja, ja, det är inte så få det. Nej, det är väldigt många. Hoppas medaljerna räcker. Ja. Det vore ju taskigt om de blev utan. Ja, det är ju, medaljerna i sig är ju fantastiskt härligt, men det är ju känslan att ha gått igenom en för. Det var en sån underhållning som vi säger egentligen bara tack Norge. Och vi vill gärna, väldigt gärna gå i union med. Fyrverkerier för Norge och bronsmedaljen. EM som bara förlorat en enda match och det gjorde man efter dubbel övertid. Så nog är det värdiga bronsmedaljör alltid. Ja, när Sverige tog EM-silver förlorade vi väl fyra matcher. Ja just det, men det måste vi ändå säga det. En av de bästa handbollsmatcherna vi har sett under valrobban. Man har valet att säga att det här går inte att lösa. Eller så tittar man på lösningar. Hur ska vi lösa det här? Jag kan inte säga att det finns lösningar till allt här, men det har börjat en revolution på att kunna se så mycket matcher som möjligt från de här högpresterande spelare, oavsett vilken idrott det är. Det är bara att titta på fotbollen. Så har vi Fredrik Rapp också, den svenska handbollsspelaren. Vilken är det som är med i styrelsen? Tillsammans med I Tumba, i går Tumba här sig först. Nästa gång det är... Jag tror mest är det som år. Har vi inte pratat med dem än? Om vadå? Ungern och Slovakien delat. Vänta, nu måste jag filma klart. Det kan bli intressant. Det är nog framtiden det. Det här har ju varit ett väldigt lyckat EM publikmässigt. Just på grund av att man delade det mellan tre. Är jag mot dig? Men det finns ju andra åsikter i det ämnet, men jag tycker nog att det är en framtid ändå. Det var ju Kumamoto, när 24 lag skulle spela i samma stad. Ja, i samma hand. Nu är det spanska! Jag var ju till OS, men där kommer de där rackarns dansa. Jag var upp! Och jag är säker på att Frankrike... Snart är det spanska, snart. Snart är snart. Är det så? Ja. OS i Tokyo i juli. VM ett år i Egypten. Kom igen nu. Som har hållit väldigt länge. Ja, och försöka lite rysk kaviar på den där tallriken ikväll. Lite tapas i alla fall. Och Sarmiento, en annan 36-åring. Ja. Hur bra har inte han varit under de här finalmatcherna? Spaniens nationalsång. Jag filmar hela den här.